Hej välkommen tillbaka. Vi ska titta på multiplikationer med uh, uttryck. Egentligen den här handlar om uttryck, inte den vanliga multiplikationen. Men vi ska börja med dem lite. <laughs> Fiskmåsarna skriker där. Um, vi ska börja med de här multiplikation som vi, vi är vana vid. Till exempel 3 multiplicerat med 4. Det här betyder 3 lös Jo, 3 plus 3 plus 3 plus 3. Den där betyder det. Alltså upprepande addition är ju multiplikation så har vi 12. Det var den som vi lärde oss från början. Men till exempel nu om vi har om vi har uh, variabler. Då multiplicerar vi bara de vi kan, alltså 3 gånger 1, då har vi 3 och sen a multiplicerar med b, b. Det här kan vi göra när det handlar om monomial, heter det, monom. Men om det är två termer till exempel, jag har eh, till exempel 3 multiplicerat med a plus b till exempel, det här betyder att jag har a plus b plus a plus b plus a plus b. Så har jag 3 a plus 3 b. Vad händer där är att man multiplicerar in den här talet som är utanför till alla termer inuti parentesen. Det är den som har hänt här. Okej, okay. så den som vi har i din bok i sidan 10, det står så distributiva lagen som ser ut så här, A multiplicerar B plus C. Så man multiplicerar in den här A till varenda termer där, så har vi A, B plus A, C. Och det är den som vi ska använda när vi multiplicerar och sen förenklar vi, till exempel den här nu då, 5 multiplicerar med i plus 4, så den här femman multiplicerar in till båda så har vi 5 i. och det här med 20. Alltså 5 multiplicerar med 4 är ju 20. Och här, det här exet ska gå till alla termer, inte bara till en eller två, till alla termer så har vi x gånger x så har vi x upphöjt till två och sen adderar med x-moldexer 3 tre 3 tre xy som ab också och sen adderar med fyra x. Okej. Okay. Och sen tittar vi här, ser då den här, hela den här multiplicerar vi in till varenda. Så har vi 3 multiplicerat med 4 är ju 12, sen har vi x multiplicerat med x där. Då har vi x upphöjt till 2. Och sen har vi 3 multiplicerat med 2, då har vi negativ 2, menar jag, så har vi negativ 6 och sen har vi x multiplicerat med 1 så blir det x. Så 12x upphöjt till 2 minus 6x. Jag ska gå tillbaka här. Om jag har 2 multiplicerat med 3. det är samma sak, det här är ju 6. men jag säger 3 multiplicerat med 2. det är också 6. Det betyder att det spelar ingen roll ordningen, det är samma produkt. Det är den som vi ska använda här. Så Den här kan vi byta platsen faktiskt, 5x-3. minus Och då kan ni räkna på det sättet som ni brukar räkna eller om ni vill, det kan ni kan använda den här också så för, en, för, för omväxlingens skull så då kan ni göra det också. Så här vi 10x, Så tar här med 6. Men om ni tycker att det är jobbigare på det här sättet, ni kan, ni kan byta platsen på dem och då blir det så här. Så länge det är multiplikation vi pratar om. Okay. Vi har mer exempel. Nu har vi negativ som du ser här. Negativ utanför, kommer du ihåg när vi har negativ utanför? Vi måste räkna även de negativa. Då har vi negativ 10 med 2i. Hoppas att du, du förstår den. Negativ 2 multiplicerat med 5 är negativ 10. Sen negatif 2 multiplisar mei i, en negatif 2 i, 0 dan hardo negatif 3 di multibus seplisara in ian, so we have 6 o, 0 dan we have negatif we have positive 3 o dan 3 j di multibus seplisara in ian, so 10 vira multiplisar negatif 3 di negatif 12. Och sen har vi fyra multiplicerat med fem x blir det 20 x. Och sen, det finns några exempel till. Vi kan titta. Här, två stycken till, är lite mer komplicerad. Så Det bästa vi kan göra är att vi multiplicerar in först så vi har tre x. Sen Den här sexan, vi måste multiplicera in till båda. Så där adderar med 6x, adderar med 12. Sen den här trean här, vi multiplicerar in den till annan. Så kom ihåg det, man kan inte addera dem eller subtraera 6 minus 3, det kan ni inte göra. Okej, okay. vi har negativ 12, adderar med negativ, multiplicerar med negativ där, ser ni att det finns negativ, negativ där, så blir det positivt blir det 6x. Nu kan vi, har vi 3x, 6x och sen 6x, så har vi 15x, sen 12 minus 12, det är ju noll, så det är bara 15x som är svaret. Okej. Okay. Sen b då, då har vi x multiplicerat med x, vi ska multiplicera in exakt samma som vi har gjort innan, så har vi x upphöjt till två. minus 6x och sen har vi negativ där. Ser du? Så vi måste multiplicera in den, även negativet. Okay, så vi har minus x, sen negativ negativ, och att därmed 8x, det blir positivt då. Eh, upphöjt till två, förlåt. Därför att det är x gånger x där. Så har vi x upphöjt till två där, 8x upphöjt till två där, vi har 9x upphöjt till två. Sen vi har 6x där, negativ och sen negativ 1 till, 1 till x och vi har negativ 7x. Det är väldigt intensivt. Du kan repetera igen, titta igen en gång till om du vill. Men om du tycker att du är nöjd så går du vidare. Du kan gå tillbaka till sidan 10 till 12 och du kan göra uppgifterna 10 till 15, 10.15 äh, till 10.35 och sen om du, jag skulle vilja att du ska rätta dig själv, om det är fel och du har rättat en gång till och det är fel fortfarande och du har fastnat, du kan fråga mig så att jag kan hjälpa dig. Om det är inte är jag som är din lärare, så fråga din lärare eller någon annan som du känner som kan matte. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.